Hur gick det till när det svenska folkhemmet blev till? Det är en viktig fråga som jag tycker vi ofta glömmer bort när vi diskuterar socialpolitik och välfärdsfrågor överhuvudtaget. Vi behöver ha kontakt med historien och ha med oss hur, hur tidigare generationer har tänkt. Och eh, Vad är då eh, bättre än att titta på en ny litet eh, samlingsverk eh, om Gustav Möller då, som var socialminister under lång tid, fram till 1951? Eh, den är sammanställd av professorn vid Socialhögskolan i Lund Per Gunnar Edebalk, som går igenom eh, hur folkhemmet blev till och det började ju redan 1913 då den eh, första allmänna pensionsförsäkringen inrättades och det skedde ju då utav en liberal regering och då skriver författaren pensionsförsäkringen var den första allmänna socialförsäkringen i Sverige ett syfte med försäkringen var att minska behovet av fattigvård för gamla och orkeslösa och inte minst därigenom kunna lätta det ekonomiska bördan för de små kommunerna på landsbygden. Vi ska komma ihåg att pensionsåldern var 67 år i den här första Eh, pensionsförsäkringen, eh, medan medellivslängden för de som var födda på eh, 1910-talet var 62 år för män och 68 för kvinnor. Så det var ju en väldigt hög pensionsålder i förhållande till hur, hur gammal man blev. på den här tiden. Men det var det första steget, som togs alltså av en liberal regering. Det andra steget togs två år senare, då, 1915. Det var en obligatorisk olycksfallsförsäkring då på arbetsplatserna. Och det var en konservativ regering som införde den försäkringen. Sen blev det inte så mycket mer av sociala reformer eftersom första världskriget var i full gång. Och den, en förnyad socialpolitisk debatt tog fart då efter första världskriget, alltså på 1920-talet. Då skriver författaren att Gust Gustav Möller och Alfred von Kock som var alltså en frisinnad liberal riksdagsledamot de personifierade två olika socialpolitiska ideologier. 1920-talet representerade en brytningstid mellan dessa åskådningar. Socialdemokraterna sökte generella lösningar på sociala problem medan den parlamentariska majoriteten i stor utsträckning vilade på den individuella behovsprövningens princip. Så Det var där diskussionen hamnade då på 1920-talet. Och Så många reformer kom inte till därför att när även Gustav Möller tillträdde då som socialminister 1924 kort därefter så inträffade Stripakonflikten. Det var alltså en gruva i Stripa där syndikalister började strejka. Och då hamnade socialdemokratin i frågeställningen skulle man försvara strejker, eh, arbetstagarnas position även om det var syndikalister som gjorde det, eller arbetsgivarna. Och, eh, det var också eh, komplicerades av att eh, dåtidens eh, eh, arbetsförmedling så att säga, de hänvisade eh, arbetslösa till gruvan i Stripa medan Socialdemokraterna ansåg att det var strejkbryteri. Och, eh, Gustav Möller ville att socialdemokratiska regeringen skulle fortsätta eftersom han ville komma vidare med sociala reformer. Men för partiet så var det viktigare med arbetsmarknadskonflikter så att Socialdemokraterna avgick på grund av den här konflikten och kom inte tillbaks till regeringsställning på sex år. Så att under den tiden Socialdemokraterna var i opposition då var det återigen en liberal regering som införde då en erkända Sjukkassor med då frivilligt medlemskap i. Så Det var ytterligare en reform som kom då från borgerligt håll när det gäller byggandet av folkhemmet. Men det vi känner till för folkhemmet är som sagt Per Albin Hanssons kända tal om folkhemmet 1928 efter att Socialdemokraterna då förlorade valet och man var tvungen att tona ner den här socialistiska yran att man ställde klass mot klass och att hade ett internationellt perspektiv. Tack vare folkhemsretoriken så kunde Per Albin och Socialdemokraterna istället rikta sig på nationell nivå och en sammanhållen politik för landet. Och Då var ju sociala reformer oerhört viktiga. Så då satte man igång, när man kom tillbaka till makten 1932, en reformagenda som först handlade om beredskapsarbeten och frivilliga A-kassor. Men sen när det började röra, socialpolitiken började röra sig in på familjepolitikens område så blev det lite problematiskt för att då ställde två socialdemokrater till det. Det var som författaren skriver här då, att för makarna Myrdal var det inte bara en fråga om befolkningens kvantitet utan också en fråga om dess kvalitet. Även sterilisering på rashygienisk grund kunde övervägas. Då hade riksdagen tidigare, 1934 då, på en socialdemokratisk justitieministers förslag antagit en första steriliseringslag som angav förutsättningarna för en operation utan individens eget samtycke. Och det här var alltså... Eh, Makarna Myrdals perspektiv, att om man ska satsa på barnbidrag mödrabod, vad heter det, moderskapspenning, alltså föräldrapenning i en tidig form det, och så vidare, så måste de barn som föds vara av en god kvalitet, som man uttryckte det. Och då måste de som är undermåliga steriliseras så att de inte får barn för man har inte råd att försörja den typen av avkomma. Det var liksom en diskussion på 30-talet inom, inom socialdemokratin som är ett oerhört mörkt kapitel i, i, i vår historia. Och Gustav Möller föll lite grann in i, i, den här, i det här synsättet. Han skriver som socialminister i ett direktiv till en utredning. Där vid Både samhällsvetenskapliga, rasbiologiska och etiska synpunkter måste vinna vederbörligt beaktande, lärare få anses uppenbart. Alltså, det skulle tas den typen av hänsyn. Och det kom också en utökad steriliseringslag några år senare. Och I snitt så steriliserades ungefär 2000 personer i Sverige, de flesta kvinnor, ända fram till början av 1970-talet. Eh, av olika anledningar och det hävdades ofta att det var frivilligt men det, det finns ju många utredningar på det där att det upplevdes väldigt ofta som tvång av de som utsattes för det. Så det, det, Socialpolitik är inte alltid eh, eh, bara en fråga om att eh, vara ljus, och givmild och god så här, utan det, det finns också andra hänsyn som Eh, togs, i alla fall på den här tiden. Eh, men det där eh, när, när de där lagarna väl var etablerade så, så blev de ingen stor fråga in, inom socialpolitiken, vilket de ju borde varit. De borde ju naturligtvis ha avvecklats, eh, de, eh, den typen av praktik mycket tidigare än, än eh, 70-talet. Men eh, den lagen fanns och låg i, i botten, men den socialpolitiska Debatten fortsatte med ytterligare reformer, mer av trygghet till, till medborgarna. Och Gustav Möller drev som sagt en, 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 en linje om enhetliga lösningar och eh, med grundtrygghetsperspektivet och då skriver författaren att det var inte bara borgerliga politiker som stödde enhetspensionen utan också tunga remissinstanser som LO och Svenska Arbetsgivarföreningen SAF. Regeringen tvekade däremot. Gustav Möller förordade enhetspensionen men han var dock i klar minoritet i regeringen och hade mot sig statsminister Per Albin Hansson, finansminister Ernst Wigfors- och den blivande statsministern Tage Erlander. Möller fick emellertid med sig den socialdemokratiska riksdagsgruppen och blev alltså segrare inom regeringskretsen. År 1946 beslutade en i princip enhällig riksdag om den nya lagen om folkpensionering. Möller sa då att det är den största, det största reformförslag som framlagts i något lands parlament. och eh, Professorn i, i Lund, på Socialhögskolan, eh, instämmer. Han skriver så här. 1946 års folkpension tog det vara världens första universella socialförsäkring byggd på medborgarrättens grund. Gustav Möller uttryckte det så att ålderspensionen förvandlades till en medborgerlig rättighet istället för att vara en nådgåva från staten. Och Nu rullade det på och nu efter kriget så var det inom socialdemokratin som Möller fick kämpa, inte mot de borgerliga. Den här enhetslösningen den passade också de borgerliga partierna när man har lika belopp per person för då blir ju också systemen inte lika dyra. Så att året därpå så införs alltså 1947 så införs alltså barnbidraget som vi ju fortfarande har kvar och som är en viktig del i, i familjepolitiken och där det är, så att det är samma belopp per barn oavsett vilken inkomst föräldrarna har. Så det här var en oerhört viktig seger för Gustav Möller mot det socialdemokratiska partiet där han då istället hade de borgerliga med, med sig. Det, det, det är en aspekt som inte kommer fram tycker jag, när, när socialpolitikens utveckling diskuteras när folkhemmet berörs. Att Gustav Möller hade ju här en, en mera socialkonservativ uppfattning på hur socialpolitiken skulle utformas. Att Det var, gällde att lyfta de som låg sämst till, så att säga. Medans, ja, vi kommer till det. Jag går för snabbt fram De här reformerna då på 40-talet fortsätter. Jag ska inte gå in på detaljer i alla former av försäkringar som infördes men mycket gällde ju barnfamiljer. Inte minst allmännyttiga bostadsbolag var också en del i det här att se till att bygga bättre bostäder och på det sättet få en bättre miljö för barnfamiljerna. När det gäller sjukpenningen så var då enhetsersättningen också lika för alla i början. Där Gustav Möller då fick igenom det här, för han menade då att statens utgift skulle begränsas till att ge grundtrygghet och han skrev då i den socialdemokratiska tidskriften Tiden 1947. Vi kan inte åta oss att eh, trygga varje medborgare hans inkomst. Vi måste begränsa oss till att med socialpolitiken som instrument trygga åt var och en en miniminkomst. Det, det var liksom eh, kärnan i eh, Gustav Möllers eh, politiska gärning. Och han var alltså eh, socialminister Eh, mellan 1924 och 1951, med, med ett antal års uppehåll. Och som sagt, Han stred då, eh, ja, nästan som en egen aktör så att säga både inom socialdemokratin och i, i riksdagen då med, de, med de borgerliga partierna för att få igenom eh, de här reformerna som höjer upp eh, befolkningen från eh, fattigdomsnivå. På 50-talet intog socialdemokratin en annan ställning. Då förlorade Gustav Möller sitt inflytande och det blev mer av inkomstförsäkring som skulle ske i statlig regi där ATP-systemet inom pensionen var det stora. Och Det har ju vi fått gå ifrån, för det blir för omfattande att ha ett sådant system. Ambitionsnivån ligger över vad vad statens ekonomi och, och tvångsfinansiering klarar av. Så att Gustav Möller har ju fått rätt i efterhand så att säga att det här inkomstgarantin inom statliga system blir för dyra. Där måste man ha andra försäkringar. Utan Det viktiga är att se till att de som har låga och medelinkomst inkomster, att de tryggas, att deras verklighet inte eh, fallerar om man skulle drabbas av olycka eller någonting annat, arbetslöshet och så. så att, eh, och det, det säger ju också eh, författaren här i, i slutet att eh, i och med att taken i de här inkomstrelaterade försäkringarna eh, inte har höjts så har inflationen sett till att taket sjunker. och då är ju försäkringarna åter tillbaka i en grundtrygghetsnivå. Alltså att det, det är det basala som staten kan täcka upp och det som var Gustav Möllers ambition så som han uttolkade då folkhemstanken. Och det, så det ger, den här lilla skriften ger alltså väldigt många perspektiv och detaljer kring hur de här oerhört stora försäkringarna och sociala reformerna blev till och hur man tänkte kring vad det är som ska uppnås med dem. Eh, så att, jag tycker den är, är väldigt eh, trevlig att läsa Men Jag är lite nörd, den är väldigt teknisk, den tar upp olika propositioner och så vidare. Men som sagt, som den ger en, en väldigt allmän bildning och en överblick över eh, den svenska socialpolitiken under första halvan av 1900-talet. Det som var folkhemmet och eh, det som vi fortfarande har som en... Eh, eh, God, gott arv från den här tiden när det gäller det mesta, men inte allt. som sagt var. Det är en liten skrift som jag kan rekommendera.